Lagstiftningen måste ses över. Jimmy Åkesson vill riva moskéer i Sverige. Vad säger du om det? Jag tycker så att ni får hälsa Jimmy Åkesson att han får ringa mig och göra ett styrbesök med sina partikamrater. Så vi får visa honom vad vi håller på med här. Jag kan säga kort bara, rör inte min moské, rör inte min religion. Det är allt. Och vår imam berättar hur vi ska vara en god människa. Och ibland så vet man ju inte. Och då berättar han att man ska respektera sina medmänniskor, sköta sitt jobb, vara godtrogen. Och det är, jag har bara sett positivt med att komma till moskén. Först och främst är grundlagen med yttrandefrihet. Det blir ju en hets, alltså både att det blir hets mot folkgrupp och att det kränker vår yttrandefrihet som person. Och vår religion är ju väldigt viktig för oss muslimer här i Sverige. Och moskén borde inte tas bort. Han vill också att moskéerna ska avlyssnas. Vad tycker du om det? Om någon ska lyssna på mig eller ja... Alltså det känns inte tryggt. Jimmy Åkesson är ju rädd att det är en massa islamister i svenska moskéer. Just islamister eller fanatister eller huliganer, det har ingenting med kärlek att göra, utan det är ju vrede och det finns inte här inom moskén. Moskén och kärleken till Gud, och då kan man bara vara god människa. Det är det handlar om. Man ska inte förknippa det med islamister.